Hej allesammans och välkommen till ytterligare en adventskalenderöppning på min kanal. Alltså Nordic Feel i år, jag vet inte vad som händer på det kontoret, but I'm all for it. Först släppte Nordic Feel sin första adventskalender. Superbra, en av mina personliga favoriter. Pratat om den massor, rekommenderat den massor. Sen släppte de en som heter Makeup Guru, vilken var, den var bra, 699 kronor, den finns här på min kanal. Superbra, inga complaints överhuvudtaget. Men ju mer vi tittade så insåg inte jag utan någon annan, och sen rullade det vidare att produkterna i den, flera stycken faktiskt, var utgångna och gamla produkter. Och det kändes inte så nice, men Nordic Feel har betalat tillbaka det beloppet till alla som har köpt Makeup Guru, har liksom fått tillbaka pengarna för den kalendern. Och nu har de släppt, jag ska visa den andra också, två stycken till adventskalendrar. En heter Advent Calendar Mixed och en heter Skincare Junkie Calendar. Och jag vet inte riktigt vilken som är vilken, för att de kom i samma kartong, för jag beställde ju båda två givetvis. De kom i samma kartong och det är ingen lapp i. Men ni vet ju vad den här videon heter, och jag vet ju när jag har öppnat den här vilken som är vilken. Men Fredrik har alltså tjuvkikat lite så att jag gissade lite vilken det här är. Och de kostar 999 respektive 799 kronor. Jag kommer länka båda här nere. I inspelande stund så finns båda i lager. Jag vet att folk är jättesugna på den här, men har inte vågat öppna den efter, eller köpa den efter hela Makeup Guru katastrofen kan vi väl kalla det. Men nu öppnar vi i alla fall Nordic Feel adventskalender, och det här tror jag som sagt är den mixade kalendern. Nu har Fredrik rivit lite här i, så nu får vi se om ingenting ligger väl säkert i ordning. 11. Oh, här är, anledningen till att jag tror att den här är den mixade är för att det skulle vara mycket hårprodukter, förstod jag det som. Och det är jag all for. Det finns ju ingen kalender i år som är väldigt hårfokuserad. Här är nummer 2. Det finns ju ingen som är väldigt hårfokuserad i år. Så att det vore jättekul. 24. 3 ska vi också ha snart. 15, 16, herregud, 12, det här kommer ta hela dagen, 13, 17, 14, herregud. Och så klipper inte jag bort det här, och så tänker ni, vad håller hon på med? Det, ska jag leta så får ni leta ett. Låt oss börja med lucka nummer 1 och låt oss hoppas att den här kalendern är riktigt bra. I lucka nummer 1 så har vi, det är båda gott, eftersom den andra heter Skincare Guru, så tror jag att det här är Advent Calendar Mixed. Och det här är Hyaluronic Moisture Kick Micellar Shampoo ifrån Schwarzkopf. Förra året så hade ju Schwarzkopf en håradventskalender som jag tyckte jättemycket om, och den finns att köpa fortfarande, men det är förra årets årgång om man säger. Och den var jättetrevlig, och där i var den här. Och det här är ett jättetrevligt shampoo tycker jag. Så det båda är gott, så ett styck shampoo i första lådan. Lucka nummer 2 hade vi ju här precis bredvid, så låt oss se vad det gör med sig i den. Jag tror att det här är den kalender som, eller den sidan som har flest adventskalendrar i år. I nästa så har vi från Kerastase, det är Genesis Anti-Hair Fall Fortifying Blow Dry Fluid. Jag tror inte att jag har testat den här, jag känner inte igen förpackningen, jag känner inte igen typen så, och tidigare, säg ett år framåt eller bakåt eller så, så har inte jag direkt använt någon produkt för att, förutom värmeskydd och givetvis, för att fåna ut mitt hår. Så perhaps that's nice, det står också att det är en värmeskydd i den. That's cool. Jag gillade som sagt, jag behöll inte allting ifrån Schwarzkopf-kalendern förra året, absolut inte. Men jag behöll ganska mycket, och jag har fortfarande mycket, jag vet ju att jag såg trean här innan. Jag behöll ganska mycket som jag fortfarande har kvar, som jag inte har liksom hunnit testa än. Jag svär ju att jag har sett trean. Det är ju bra när man börjar liksom att tappa bort sig själv i vilka man har dragit upp här ens, men jag har väl lyckats dra ner den igen då. 20. What a time to be alive! Ja, ja. Det här är inte det smidigaste formatet eller smidigaste kalender. Det här var trean. Kalendertypen av grejer. Sedan har vi ifrån Vision Hair Care. Aldrig hört talas om, aldrig sett, men det verkar vara att det står Made in Sweden, så det är nog ett svenskt märke. Och det står Salt Water Spray i Rough, som då alltså ska ge lite textur till håret. Roligt, jag vill veta hur den luktar.
Luktar jättegott. Jag älskar ju hårvårdsprodukter och jag tycker det är jättekul att styla hår. Jag hade mitt hår jättefint nu som ni såg när jag öppnade Bang & Heads adventskalender. Men sen så gick jag och storstädade och satte på det i en tofs och sådär. Och sen så kom de här kalendern och så jag kände, I have to open them. Så jag satte på fransarna igen och så körde jag. Saltvattenspray i alla fall. 5 och 6 hade vi här. Har vi sett 4:an? Jag tror inte det. Det är ju inte så bra. Åh nej. Måste vi gräva här igen. Du. Låt oss se vad som ligger här nere. 4:an! Jag hittade 4:an. Som sagt, jag trodde verkligen inte att jag skulle öppna 4 stycken Nordic Feel-advents kalendrar i år. Åh! Ifrån Medicate så har vi Cream Cleanse. Jag älskar ju Medicate. Det är ett helt fantastiskt märke. Och min favoritrengöring är slut ifrån dem som heter Micellar Mousse. Men den här säger alla är så himla bra. Den har kommit i flera kalendrar i år. Och jag har sparat en eller kanske till och med 2. Men jag älskar den här. Åh, eller alltså nej. Jag har inte testat den här. Jag älskar Medicate. Jättekul. 5:an har vi här. Det är någonting tungt i en burk. Väldigt bra storlekar är den här hittills tycker jag. Ah, ifrån Allel. Alltså de måste ha ett sånt. Alltså inte för att vara sån. Men de måste ha ett överlager på Allel. För vi har fått så mycket Allel-produkter. Det här är Face Cream to Match Your DNA. SPF 50. Spännande. Det är en full storlek av ett väldigt dyrt hudvårdsmärke. Så jag gnäller inte. Framtaget i Sverige, allting så. Så att för min del så är jag inte gnällig. Jag bara, vi har fått väldigt mycket Allel i år. 6 hade vi ju också. Det var den som låg framför mig. I lucka nummer 6 så har vi, jag tror att det här är resekittet. Och någonting annat tror jag. Det har vi ju fått i Makeup Guru-kalendern då. Okej. Du försökte de lösa. Det här fick de lite kritik för då i den andra kalendern. Så det är ju svårt att veta om de planerade det innan eller inte. Men det är resekittflaskor och 2 paket med hårnålar. I Makeup Guru-kalendern så var det liksom en av varje. Så det var ändå, jag tycker inte alls att det är dumt. Som sagt, det här är inga super dyra. Det här är ju grejen då. Det måste ju vara, jag fick 2 nummer 6 i den här också. Det måste ju vara att en i tanken var nummer 7. Så har det varit de andra Nordic Feel-grejerna. Men ja, tanken är fin. Där har vi ifrån Rahu. Jag vet inte om man säger Rahua, men det är deras Classic Conditioner i Rainforest Grown. Men alltså jag menar, det är klart att det här är mycket pengar. Det är inte så jag menar. Det här måste ju vara den som heter Mix då. Den kostar 999 kronor. Men värdet är 5000 nästan. Och hittills så bådar det ju väldigt, väldigt gott tycker jag. Hittills så tror jag verkligen på det. 8 går vi vidare till. Där har vi en spray av något slag. Ifjån Björn Axén har vi fått deras Dry Shampoo Sweet Blossom. Det luktar jättegott, jag älskar torrshampoo. Jag har ett annat torrshampoo ifrån Björn Axén som jag fick i en kalender förra året. Som jag har tyckt jättemycket om. Jag öppnade den för inte så länge sedan. Men jag fick den i förra årets adventskalender. Och den har jag tyckt jättemycket om. Var det där 10? 8? 10 var här. 9 letar jag efter då eller? 17, 24... 23, 14. Jag vet inte vad jag har öppnat och inte än. Här är en stor, här är en jättestor. 16. Det här måste vara en hårborste. Tror jag. Den här kalendern börjar i alla fall superbra. 11, 21. Jag ska bara lägga dem över kanten också. 20. Var det 99 jag öppnade eller? 22, 18. Hur kan de berätta det för mig? Hur man kan vara så glömsk. Jag är typ så här, okej. Men var det 9 eller? 6. 6 och 8. 10 har jag ju hittat. Jag förstår inte hur det kan vara så svårt. Men ni brukar ju tycka det är roligt när jag kämpar vidare. Så jag fortsätter att kämpa. Det här är jag taggad på. Det här tror jag är en hårborste. What a time to be alive. Nu ska vi se här. Jag kanske bara ska hålla upp alla så här. Det här kanske inte var en så dålig strategi. Så sätta ner dem en och en. Nu ska vi se här. Här var 7! Då fick vi 2 nummer 6 och här är nummer 7. Men gud! 13, 16, 9, 11. Nu ska vi se här. 22, 18, 7. Men då måste ju en av sexorna varit 9 då ju. Då ber jag om ursäkt. För då var det nog jag som
fluffade till det. Super sorry. 7 är det här då. Där har vi 2 stycken parfymprover från 2 märken som jag älskar. Det här är Flower Bomb från Victor och Rolf och det är C från Giorgio Armani. Jag har båda i full storlek, de är jättetrevliga. Älskar. Superkul. 10 tar vi då, för det där måste ju, ja, jag gjorde fel förut. I fluffed it up, sorry. Ah, i nummer 10 så har vi fått G2 Face Serumet. Den här har vi pratat om tidigare. Jag vet inte hur många sådana här jag har fått i år, men de flesta köper ju inte så här många produkter givetvis. Men det här är ett serum och det är expensive, so that is nice. What a time to be alive. 11. Nu har jag ändå samlat alla små skyltar och ändå hittar jag inte. Det är ju geni. Jag är ett geni. Ett trött geni bara. Testa ni och se hur ni mår efter att ha öppnat så här många adventskalendrar, hörni. I'm just saying. It's not easy being green. Ba, ba, ba. 11. Låt oss öppna 11. Vi är bara på 11. I 11 så är det Blonde Rich Shampoo. Nu, jag tänkte säga det kan inte jag ha, men jag är ju ljushårig nu. Det här är alltså ett shampoo. Åh, oh, jävlar vad gott det luktade. Vet ni vad det här luktar som? Det luktar som berries, sours. Men det är i alla fall en för att underhålla blondiner. Och jag är ju nästan det. Eller jag har i alla fall lite blonda slingor. 12. I 12 så har vi, oh, ifrån Clarins så har vi deras Soothing Emulsion. Gud, de här lamporna bakom mig, hörni. Soothing Emulsion ifrån Clarins. Jag älskar ju Clarins. Det är ett av mina favoritmärken. 13 ser jag här. Låt oss öppna. I 13, åh, Lux Oil. Det här är en av de absolut bästa. Mm, luktar så gott, bästa oljan. Jag älskar den här, lämnar håret så mjukt och glansigt. Jag älskar den här, alltså den är så bra. Jag vet inte hur många jag har gått igenom genom tiderna. Jag har redan en hel hög på lager som jag sparat från kalendrar och andra saker. Men det här är so good. Vad sa jag att det där var nu då? 14, 13 var det va? Då är det dags för 14. Den är tung. Ah, det här är sminkservetter. Ifrån Sense of Beauty så har vi fått deras vegan makeup cleansing wipes. Jag har pratat om det förut, jag har öppnat det förut. Jag använder inte makeup wipes till någonting annat än att ta bort swatches som står på händerna. Men andra människor kanske helt klart gör. So who am I to judge? 15. Vi har en, oh, lilla bubis. Det här är Nux och det är deras olja. Det här är en torr olja som är fantastisk till både håret, kroppen etc. Jag har en full size den här, jag har en full size skimmer igång. Jag har flera små, jag har en i mitt makeup artist kit, jag har en i min handväska. Så de här är så bra. Och nu när vi snart ska åka utomlands så vill jag absolut ha en olja till kvällen. Och nu är det den stora som jag hoppas är en hårborste. Det är inte säkert men jag hoppas det. Paddle brush ifrån Sense of Beauty är det. Ooh, that one looks nice. I love a good brush. Det är alltså en paddelborste. Den behöver jag inte lägga in i kartongen. Jättekul, verkligen. Den här tycker jag var mycket, mycket trevligare. Så jag tyckte om Makeup Guru då. Förutom de obviously ruttna grejerna då. Eller inte ruttna, men ni fattar. De gamla expired 17. Så tyckte jag att den var jättetrevlig. Men det här, den här är nästan bättre tycker jag än originalkalendern, eller? Det här är från X by Margot, deras Hold My Hand. Och jag köpte ju alla de här från Margot på GKs Ullared när jag var där sist, om ni tittade på min haul. Och har inte hunnit testa alla än, men jag gillade duften. Duften, för det har jag hunnit sniffa på. Kul. 18 då. Jätterolig mix. Inget som helst smink hittills. Men det stod inte att det skulle vara det heller. Det här är en svamp tror jag. Ja, det här är Sense of Beauty svampen. Den har vi också träffat tidigare i kalendrarna i år. Och den här verkar jättemjuk och härlig. Jag har sparat en sån också. För ett litet try me video tänkte jag. Var det dags för 20? Nej, 19.
Här har vi också något till håret tror jag. Ja, från Vella så har vi fått deras Vella Flex Long Lasting Flexible Hold. Och det här är en sån hårspray som är så här himla bra som jag gillar. Som fäster alla, lockar allting men går att borsta ut bra. Jätteviktigt när man använder värmeverktyg flera dagar i rad och så. Superkul! Den här ska jag verkligen rekommendera till folk som, vad heter det? Verkligen rekommendera till folk som vill ha någonting med mycket hår i. För att det har verkligen varit efterfrågat i år, så det tycker jag är jättekul att de kommer med. Jag skulle ha döpt det här till en hårkalender tycker jag. Oj, vi har fått en 5 ml Calvin Klein Women. Alltså parfymen Women, oj. Look how fancy. Jag tror aldrig att jag doftat på den här. Den luktar fräscht. Kul, jag älskar söta mini parfymer. Det är livet. 22 eller? Var det där 21 som jag öppnade? Eller var det 20 eller? 22, nej det där borde ha varit 20. Nej det där borde ha varit 21. Det här är 20. I'm so sorry. Jag börjar bli för trött på det här med kalender hörni. I den här så är det ifrån Babour så har vi fått ett tvåsteg. Och det är deras enzym cleanser och moisturizing cream. Jättepopulära från Babour. Och vi har också pratat om tidigare. Superpopulära och jag älskar enzymrengöringar. Vi har tre stycken kvar. 23, 24, 22. I 22an så är det. Nämen, ifrån Elements så har vi fått deras vegan fiber mousse. Och det här är en sån här mousse tror jag som ger volym och stadga och fiber och så till håret. Obviously den heter ju fiber men som ger mycket textur efter duschen och så. Också i fullstorlek, jätteroligt verkligen. Alltså wow, det var 24, då är det här 23. Undrar vad de ska avsluta den här kalendern med då. I 23an så har vi också från Dr. Babour deras Lifting Cellular Instant Lift Effect Cream. När jag pratar om Babour så är det alltid jättemånga som rekommenderar den här. Säger att den här är helt fantastiskt bra. Så det var ju också ett jätteroligt. Den här är inte jättestor tror jag. 15 ml kanske. Yes. Och det är ändå bra. Nu ska vi se hur bara är i den sista luckan. Och det är väl Allel kanske igen. Kanske. We'll see. Ja! Åh, det är alltså all deras Ginger Eye Cream. Den har vi inte fått så mycket liksom. En full storlek ögonkräm där. Och jag måste säga att den här kalendern är inte dum. Om ni vill testa mycket hårprodukter, lite hudvård, lite mix allmänt. Det här är en riktigt bra alternativ. Jag älskar att det kommer med en borste. Jättefin blandning utav full size och ministorlekar. Absolut värt prislappen. Det här måste ju vara den som kostar då 999 kronor. Och verkligen värd prislappen. Och jag ska kika lite snart. Jag gör inte det i videon. Så att ingenting ser gammalt eller sådär ut som makeup guru. Och hör ni ingenting här nere så är det ingenting i min kalender i alla fall som är det. Och det tycker jag känns bra. Det känns inte, alltså jag småtittade lite på saker nu när jag öppnade dem. Men I'm very excited. Så det här var en jättekanonkalender tycker jag. Bra jobbat Nordic Feel och tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att kika på nästa video också som är Skincare Junkie.